Hjärtligt välkommen till Skönhetspodden, där vi går på djupet med ytan. Här pratar vi om hudvård och skönhet, ingredienser och trender, kunskap, kvalitet och service. Jag som är producent heter Marita Brannäs och idag är Sveriges största skönhetsprofil här i studion. Hon driver skönhetsbloggen Hudspecialisten. Hon är grundare till webbshoppen skincity.se. Du ser henne som hudvårdsspecialist på Nyhetsmorgon, på YouTube, Instagram, i magasin och i böcker kan du läsa om henne. Hej Annika Forsgren! Hej! Vad roligt att du kunde komma idag. Ja, men jag är jätteglad att få vara här. Du har med dig en kollega. Jag heter Jasmin och jag jobbar med Snapchat på Skin City. Jasmin är våran Snapchat-queen. Så idag ska du snapchatta lite. Skincity.se. Och då kan ni se lite behind the scenes, lite vad vi gör på Skincity. Men Annika, vi skulle kunna ha ett program där du ger ditt bästa skönhetstips. Men det gör du ju så bra på alla de här kanalerna själv. Därför så skulle jag tycka att det var bra om vi pratar om affärskvinnan Annika Forsgren. Vad kul. Hjärtligt välkommen. Tack. Ja, det går ju bra för dig och du har byggt upp ett helt imperium inom skönhetsbranschen. Men berätta, hur började det och när? På ett sätt känns det väl länge sedan det började, men det är ju faktiskt bara 5,5 år sedan vi startade Skin City. Om vi tittar ytterligare lite tillbaka i tiden så redan 2003 så reggade jag faktiskt min blogg hudspecialisten.se. Men för 5,5 år sedan så slog vi upp dörren till liksom Skin City. Vid det tillfället så jobbade jag som produkt- och PR-ansvarig på Sensai. På deras huvudkontor. Och hade känt en längre tid att jag ville göra någonting eget. Men man måste ju veta vad det är man ska göra. Man kan inte bara ha någonting eget så att säga. Men jag är uppväxt i en liksom, egen företagarefamilj. Så att jag har alltid haft ett kall ditåt. Hösten då, 2010, då kände jag att det hände väldigt mycket med internet. Vi fick extremt mycket förfrågningar på Sensai från salongsägare som sa att ja, men nu ska vi börja sälja på nätet också. Vi ska öppna en nätbutik. Och vi satt på Sensai och sa nej, men det får ni inte. Nej, det går inte. Det kan inte Sensai och sådär. Och varför gjorde vi det då? Varför sa vi nej? Jo, det var för att vi upplevde inte att de som kom in och ringde till oss, de hade ingenting att presentera egentligen vad deras koncept skulle vara. Utan de ville sälja upp och kanske sälja lite billigare och sådär. Samtidigt som man liksom hade förstått att internet inte var en fluga, utan det var faktiskt här för att stanna. Och jag själv hade fått 2 barn. Hade inte tid att springa ut till salonger som kanske ofta ligger på en bakgata, stängt på helgen eller man kanske står en skylt att man sitter i behandling. Men ville ju ha, använde inte bara Sensai-produkter utan ville ha vissa andra liksom, professionella hudvårdsmärken. Och kände att, var hittar jag dem? Så jag började googla på nätet och såg ju det att nästan ingen av de här professionella hudvårdsmärkena som jag var intresserad av fanns tillgängliga online. Och det var där jag ville köpa dem. Kanske på kvällen när man hade lagt barnen och man hade en tid över och så vidare. Och i samma veva så var min sambo då, Mikael, som jag driver Skin City tillsammans med. Han hade ett bolag i en helt annan bransch, men inom e-handel. Som han också stod i ett vägskäl med att avknoppa och göra någonting annat och sådär. Han hade gjort den här resan, så han hade hela det med sig. Och jag hade då hela hudvårds... Jag utbildade mig till hudterapeut efter år 2000. Men så att jag hade den delen och såg det här, den här luckan i marknaden som jag kände själv ett extremt stort behov av att då kunna hitta online. Så det var så det egentligen startade och då började vi prata så här, det måste gå att göra någonting bra på nätet. Någonting bra, någonting seriöst som innefattar service, kvalitet och kunskap. Men online så att det finns tillgängligt för kunderna när kunderna själva vill det. Det var liksom ett faktum att internet kommer inte försvinna. Handeln kan inte bestämma över kunden. Det är kunden som bestämmer. Kunderna började intressera sig mer för att kunna handla när det passar dem. Men vad gjorde du först nu? Nu har du bestämt dig. Nu har du googlat runt. Då går du och pratar med Mikael. Exakt. Vad händer sen? Vi bestämde oss för att vi ska starta en nätbutik som innehåller alla de här grejerna. Vad behöver vi göra då? Jo, jag behöver ju säga upp mig för att jag behöver ju jobba med det här heltid, ganska lång tid innan vi lanserar. Jag sa upp mig från min tjänst och många av mina vänner och familj, de skakade på huvudet och sa men ni har ju barn och liksom, ni måste ju, hur ska ni ro runt allt? Men då sa vi så här att okej, vi hade ganska nyligen flyttat till en villa i Täby. Då sa vi så här, vi säljer huset och så köper vi ett mindre. Så får vi loss lite pengar. Vågat. Ja, och då gjorde vi det. Så vi sålde vårt hus, köpte ett mindre, där vi bor fortfarande idag, samma område.
Och tog de här pengarna då som vi, den här lilla vinsten vi gjorde, och hade det som startkapital i Skin City. Och så jag hade liksom ett halvår som jag inte hade någon lön. Men sen är det inte så bara för att man öppnar upp dörrarna till någonting att det börjar rulla in pengar, utan det kan ju ta något år eller... Hur gjorde ni först? Vad tänkte du för varumärken? Vad ställde du först hem? Nej, men jag tänkte så här, vi måste åtminstone ha 10 varumärken så att vi har ett liksom ett bra urval, inte för stort men ändå att det finns liksom, det måste vara lite matigt sådär. Och det viktigaste för oss vid det läget, det var att få med några av de stora spelarna. Och det var Dermarå och det var Skin Concept. Så för oss var det extremt viktigt att få med de här, för vågar man haka på och förstår att det här är någonting seriöst. Hur gjorde ni hemsidan? Vad gjorde ni där själva eller? Nej, Mikael och min sambo har ju drivit innan, så att vi tillsammans med de som gjorde hans tidigare sida, som heter Panagora. Så de byggde vår hemsida. Men det var också sådär, vi bestämde oss att vi ska inte ta några lån. Vi ska inte ta in något externt kapital. Vi ska växa organiskt och vi ska göra med våra egna pengar. Vi vill inte stå i skuld till någon. Nej. Vilket gjorde att vi hade inte jättemycket pengar att spela med. Och att bygga en plattform är rätt dyrt. Men jag tänker, hur marknadsför ni sajten så där tidigt i början? Jag kom ju från Sensai då, där jag hade jobbat med PR. Och hade ganska god kontakt med många av journalisterna. Vilket såklart var väldigt fördelaktigt när vi satte igång. Mm. Vart hade ni lagret? Var hemma alltså? Ja, vi började hemma. I gästrummet hade vi liksom kontor, lager. Sen efter ett tag så blev gästrummet lite för litet. Så då sa vi så här, okej, vad ska vi göra? Vi har inte råd att köpa någon lokal. Eller hyra någon. Så sa vi det, men garaget, vi kör ju nästan aldrig in bilen ändå. Vi delar det på två och så isolerar vi liksom halva garaget. Och det var väldigt enkelt allting i början. Det var liksom såna saker som jag kommer ihåg som var så kul. Men vi måste ha en packbänk. Skötborden på IKEA är ju perfekt packhöjd. Dessutom har de en hylla under där man kan lägga cirkus. Så då skickade vi iväg min pappa till IKEA och köpte ett skötbord då. Så det var liksom vår packbänk i något år. Sen så, det är så här har vi alltid gjort. Vi drog i alla kontakter vi kände. Mm. Dealade och vilade. Skickade ut rabatterbjudande. Företag där vi hade jobbat innan. Gick runt i kvarteret. La lappar i brevlådorna om att vi skulle öppna upp. Och ett erbjudande rabatt till de som bodde där vi bor då. Hur kändes det när ni var mitt i det här då? Med barnen och allting? Hade liksom från första början en så stark känsla för det här. Jag vet att det här kommer bli så jäkla bra. Men vad hade du för mål redan då? Kommer du ihåg det? Målet från början har nog varit precis som det faktiskt är nu. Att bli Sveriges bästa framförallt. Men också största hudvårdsbutik online. Den digitala hudterapeuten pratar vi lite om nu. Mm. När börjar du känna att nu släpper den? Alltså jag har en sån här skärmdump från vårt datasystem från september 2012. När vi hade kommit upp i över 40 ordrar på en dag. Mm. Det var liksom en stor dag som jag tog ett foto på det här. Då kände jag ändå så här... Det här, vi har någonting. Man vet ju aldrig hur kunderna kommer motta det. Även om man tror jättestarkt på sin idé. Vi känner att vi har någonting som konsumenten gillar. Vi känner att vi har någonting som har bäring. Och vi vågar anställa en person. Vilken yrkesroll anställde du först? Det var en tjej som skulle hjälpa oss att packa våra paket. Ja. Men hur länge var ni bara ni två? Det var vi 1,5 år. Mm. Sen när vi skulle anställa våra första så sa vi... Nu måste vi skaffa en lokal. Vi kan ju inte ha en anställd som ska sitta och käka lunch med våra barns frukostsmulor här i köket. Så då hösten 2012 flyttade vi till vår första lokal. Jag tycker att vi har alltid varit ganska duktiga på att ta in hjälp. Och har vi inte haft råd eller känt att 100% säkert att finns bäring att anställa, så har vi tagit in extern hjälp då vi behöver. Så att förutom då liksom ekonomi egentligen är den funktionen vi tog in, så har mycket och jag skött liksom allting annat med att driva företag och sajten och produkter och lanseringar och kampanjer och texter och you name it. Och sen så har vi haft fyllt på med duktig personal, hudterapeuter på våra kundrelationer och på vår logistik, där det faktiskt väldigt många är hudterapeuter också. På logistiken? Ja. Eftersom vi jobbar väldigt mycket med att anpassa våra prover som vi skickar med efter hudtyper. Vi kallar det för sampling with a thought. Jag tycker att det är extremt viktigt att om man har handlat någonting så ska provet matcha det man har handlat. Hur tänker du kring logistik? Logistiken tillsammans med våra kundrelationer, det är ju vårt hjärta, vår essens. Det är därifrån
vårt DNA liksom växer ut i hela organisationen. Och jag upplever ju att väldigt många, både fysiska butiker eller salonger och e-handel, missar den här biten med leveransen. Och då om man säger fysisk butik, hur menar man med leverans då? Jo, men påsen man får med sig hem. Och för oss har det varit extremt viktigt att det ska vara en köpupplevelse som liksom genomsyrar hela, alla led. Alltså, från det att du kommer in på sajten till att du tittar på bilderna, läser produkttexten, får ett tackmail efter att ha köpt, kontakta våra kundrelationer, får ditt paket. Alltså allting måste ha samma känsla. Om någonting i det här ledet bryts, då fallerar hela konceptet. Och förstod du det redan från början? Då? Både och. Alltså, lite tror jag att det är så som jag är. Mm. Jag är lite allt eller inget. Jag skulle inte vilja säga att jag är perfektionist, för jag är rätt vimsig och kan vara lite rörig ibland också. Men jag är extremt detaljstyrd. Så om jag börjar med någonting, något projekt, så kan jag oftast börja med en ganska, så kan vissa tycka det då kanske är oviktig detalj. Men jag tycker att man kan göra någonting jättefint, men om man har missat detaljerna, då betyder det ingenting. Jag tycker så här, ett bra exempel är om man bor på ett hotell. Det kan ju vara jättefint och flådigt och tjusigt och allting, men det kan bli extremt platt och tråkigt också. Om man däremot bor på ett kanske lika fint hotell där man har lagt något litet på kudden, kanske, det kanske är någon, och sen så på kvällen när man har varit ute och käkat, då ligger det någonting annat där. Eller det är någon liten detalj hur de har vikt handduken i badrummet. De här små sakerna. Det är de man kommer ihåg. Och det är de man, när man kommer hem, som man berättar för vänner och sådär. Oftast berättar man inte om helheten, utan de här små detaljerna liksom. Berätta om hur de här dockorna som ni har, vad heter den? Kokeshis. När fick du den idén? Men det var faktiskt då våren innan vi startade. Datum. Då åkte vi till Shanghai, Micke och jag. Vi var där och så springer jag på de här kokeshisarna. Blir helt förälskad. Köper hem massor liksom för privatbruk egentligen. Bara tänkte så, åh gud vad så fina. Så jag köpte hem massa såna här dockor i olika färger och mönster. Och sen när jag kom hem då och vi började prata mer om Skin City och vi pratade om det här med vikten av att ha detaljer och kundupplevelsen och vad skulle göra oss unikt. Varför skulle de vilja handla sin Elemis produkt eller Bare Minerals produkt hos oss och inte hos någon annan. Och så ser jag på de här dockorna och tänker så här, alltså jag blev så kär när jag såg de här. Vi måste göra någonting med de här. Så jag tar med dem till våran webbyrå då, Panagora, som ska designa hela sajten och det. Och så säger jag så här, ja, de här dockorna som heter Kokeshis och de ska vara med i konceptet på något sätt. Och de tittade på mig, ett gäng killar då, så här, De sa inte det här, men de tänkte typ så här att du är säkert en jätteduktig terapeut, Annika, och kreativ och allt möjligt. Men nu skulle vi göra en stilren sida och liksom, vad ska det här tillföra? Men helt plötsligt när vi sitter där så kommer grundaren av Panagora in som heter Munsak. Han är från Korea. Mm. Och så säger han så här, wow, har du med en Kokeshi? Och jag bara, ja, blir jätteglad att äntligen är det någon som tyckte att det här var så här, vet du vad det är liksom? Tänkte så här, men ja, men det här är ju, du vet vad de står för va? Så nej, vadå? I Asien så ger man en kokeshi som ett bevis på tacksamhet. Om man går på fest eller bröllop eller dop så har man med sig en sån här kokeshi-docka. Och då bara gick det upp som ett ljus att då ska vi ge det här som ett bevis på tacksamhet till alla våra kunder. Mm. Och det är ju så smart också för att många älskar ju de här dockorna. Och nu har ni ju startat med att ha egen kollektion. Exakt. Ja, det är himla smart tycker jag. Ja, men det är roligt och jag tror också på det här att allt behöver inte vara så himla allvarligt. Vi jobbar med professionell hudvård och vi jobbar seriöst på alla sätt och vis. Men som kund så vill man vill bli glad. Man vill bli överraskad. Och den här lilla kokeshin, när man öppnar sitt paket så får man sina produkter och det är fint inslaget och allt det där. Och det ska det ju vara. Men sen får man liksom ett litet leende på läpparna när man ser den här dockan och ser det alltid i olika färger som du sa. Så här. Berätta mer om själva sajten, så har ni ju, man kan göra hudtester också. Precis. Hudtestet har ju faktiskt varit med sedan starten. Såg lite annorlunda ut rent visuellt. Men hudtestet var en extremt viktig del när vi skulle starta Skin City. För det var ju den här utmaningen. Så här, hur ska vi kunna jobba med avancerad hudvård eller cosmeceuticals och rekommendera rätt produkter utan att se kunden? Så mitt första konstaterande så här var att vi ska ha ett riktigt hudtest. Dels så ska det vara riktiga hudterapeuter som ger individuella svar. Men det ska också vara upplagt så som när man går till en hudterapeut, när man gör en analys. Det gäller ju att ställa frågor emot varandra och sen läser vi mellan raderna när vi då liksom analyserar svaren.
Sen kan man ladda upp en bild, det var också viktigt. Men jag var ändå så här när vi startade, så tänkte jag så här, undra hur bra det kommer bli. Kommer det funka? Eller kommer det bli liksom katastrof? Alltså det fanns ju inget facit. Men jag kände mig ändå så övertygad att jag ville försöka. Och ganska så snart så började vi få in mail från kunder som har gjort det här. Som sa så här, jag har haft så mycket olika, provat så mycket olika. Men äntligen har jag hittat rätt tack vare ert hudtest. Och så, här. Så det tog inte så lång tid förrän jag förstod så här, att vi har tänkt rätt. Och vi har någonting riktigt bra på gång här. Det ersätter ju inte på något sätt att gå till en salong. Nej. Men vi har så många kunder som aldrig någonsin skulle sätta sin fot på en salong. Av flera anledningar. Mm. Av att man kanske skäms så otroligt för sin hud. Man inte har den ekonomiska möjligheten. Mm. Men man vill ändå ha bra hudvård. Det finns ju så många olika kundgrupper. Vi har 15 hudterapeuter. Och när man jobbar där på kundrelationer hos oss, då jobbar man ju både att svara på mail, telefon, chatt. Men också att svara på våra hudtest. Vi har, det är en enskild hudterapeut som svarar och tittar igenom varje hudtest som kommer in. De måste ju kunna alla varumärken och... Mm. Ja, men så är det. Det är en utmaning att jobba i kundrelationer. Ja. För det är, man ska inte bara kunna liksom systemen som vi jobbar med, utan det är ju alla varumärken. Och det är ett väldigt, väldigt mycket kursande. Det är de som kommer till oss ibland och går på absolut, kurser. Mm. Ja, det är det. Det är kurstätt. Mycket kurser hela tiden för att hålla sig ajour. Och kunderna idag, de vet så himla mycket. Så att det gäller inte heller bara att kunna produkterna, utan man måste ha rätt bra koll på branschen och ingredienser och hur de skiljer sig åt och ingredienser i olika kombinationer. Och man måste vara extremt service-minded. Vad är service för dig? Alltså jag, det är ju det här att man vill bli överraskad och man vill få någonting mycket mer utöver det man har förväntat sig. Aldrig någonsin som kund känna sig jobbig eller besvärlig. Och man ska aldrig behöva få vänta på saker, utan alltså, kunden är kung. Och sen har du det här med PR i bakgrunden. Mm. För du förstår vitsen av att synas på många ställen. Du har ju en Snapchat där du är med här idag och du syns ju på YouTube och överallt. Idag är det ju liksom inte bara viktigt, utan det är ett must liksom. Mm. Men alltså, man måste hänga med sina kunder. Det är jätteviktigt. Och jag tror att liksom, sociala medier och det här, det har ju öppnat en möjlighet att göra det på ett väldigt så här, naturligt och avslappnat sätt. Fast du har ändå varit ganska tidig med allting. Ja, tycker du det? Ja. Nej, men alltså det tror jag mer handlar om. Alltså jag har aldrig läst PR. Nej. Jag har aldrig pluggat marknadsföring. Jo, jag började en gång men hoppade av för jag klarade inte av det. Jag är mer en doer än en sitta och läsa en bok. Om jag ska göra någonting, första jag gör är att liksom bara suga in alla olika möjligheter hur man ska nå ut med det. Och hur ofta lägger ni upp YouTube-klipp? En gång i veckan ungefär. Men jag tror också att jag ska säga det. Jag tror inte att det viktigaste är inte att vara överallt. Man kan gott välja en eller ett par kanaler som man känner mest för i hjärtat. Det behöver liksom inte vara ena eller andra som är rätt. Och här är det momentet där jag upplever att de flesta tappar. Så måste man vara konsekvent. Man måste vara konsekvent. Det är som när jag började blogga. Först tror jag gjorde ett inlägg i veckan. För när jag började var det var typ det tempot. Mm. Tills att jag nu bloggar minst varannan dag. Lägger upp på Instagram varje dag. Och om man bestämmer sig för att göra någonting, då måste man vara konsekvent. Det man bestämmer sig för måste man bara schemalägga. Så måste man hålla det. Annars så är det helt meningslöst. Men man tänker med din erfarenhet nu. Vilka pratar du till på YouTube till exempel? YouTube, där ser man ju generellt en yngre målgrupp. De yngre, om jag nu generaliserar lite grann, de orkar inte i samma utsträckning läsa. Där man vill liksom se hur gör man. Sen har vi Facebook som liksom många ett tag sa. Det är utdöende och sådär. Det tycker jag kanske inte det är, men där är det en äldre målgrupp man når och kanske mer innehåll än att trycka ut erbjudanden till exempel och sådär. Och där kan man ju möjlighet att länka vidare någonstans om man vill och så också. Precis, absolut. Och Instagram är ganska brett. Jag upplever att liksom både min dotter 10 år och min mamma dryga 60 liksom kör Instagram och jag själv kör Instagram och sådär. Snapchat är också lite yngre, lite snabbare. Jag tycker Snapchat är kul för att här kan man ju göra som företag lite spännande saker som man kanske egentligen inte får avslöja. Man kanske är här och ser på Dermarom och får presentera en spännande kommande nyhet som man bara kan ge en liten glimt av, för det försvinner sen. Eller som vi jobbar med Snapchat då, förutom det som Jasmin berättade initialt, att vi är lite behind the scenes, så kan man också, vi gör till exempel en sneak peek på våra weekend-erbjudanden redan en dag innan vi skickar ut i nyhetsbrevet. Men jag har nyhetsbrev också? Absolut. En gång i veckan då? Nej, tre gånger i veckan. Tre gånger i veckan? Oj. Så att det är ju ett litet maskineri. Men hur ska man tänka där? För kan det inte vara många som tycker att det är för ofta och avprenumererar sig på grund av det? Jo,
Så kan det absolut vara. Så man måste avväga hela tiden. Det är en balansgång, absolut. Så att vi utvärderar det hela tiden. Vi håller just nu på att utvärdera det igen. Både innehåll, utseende, hur ofta vill man skicka. Sen tror jag det är viktigt också, om man har någonting annorlunda eller unikt att komma med i sina nyhetsbrev, så tåls det att skickas ut lite mera. Men om jag ser på våran bransch så tänker jag till exempel att självklart ett erbjudande, alla vill ha ett bra erbjudande, så funkar man, det gör vi alla. Men att man kanske också bygger på med lite tips och kunskap, och som hudterapeut upplever jag i alla fall att kunderna uppskattar så extremt mycket om man bjuder på sina tips. Att dela mer av dem. För det är det man vill höra. De här klassiska grejerna, det vet folk liksom. Men det är de där mumsiga, chewy tipsen som man vill ha liksom. Ja. Och LinkedIn, där är det ju helt andra. Där lägger vi upp om vi söker ny personal eller om vi kanske har fått några fina priser. Mm. Ett citat från vår personal eller från mig eller Micke eller kanske några av våra värdegrunder eller om vi har gjort en personalundersökning. Där är det ju mer kanske de man går in och tittar om man söker jobb. Man kanske ska bli en potentiell samarbetspartner eller sådär. Så det blir som en annan typ podd av podd har ni inte än. Nej, men det har vi inte. Så där är vi. Det här som ett kul studiebesök också. Ja, det borde ni väl ha. Men ja. Twitter, vad tycker du om det då? Går det bra? Men vi kör inte Twitter faktiskt just nu. Mm. Ett tag så kopplade jag på det liksom. Man kan ju koppla på det man gör på Instagram och sådär. Ja. Men jag tog bort det, för jag tror ju inte heller på att trycka ut samma information på flera kanaler. Men där tror jag man gör ett stort misstag om man gör. Och har varje kanal sin egen strategi? Ja, vi har en social mediestrategi för varje kanal. Ibland kan det vara samma saker vi kommunicerar, men vi gör det alltid på lite olika sätt. Så att det finns alltid något nytt att lära eller någon ny information på en annan kanal. Och det tror jag är jätteviktigt. Varför ska man annars följa ett företag på flera olika konton? Det är bara tjatigt. Men om vi tänker på er marknadskommunikationsavdelning. Hur många olika roller har ni där? Hur många anställda? Ja, jag vågar knappt svara. Vi växer jättemycket, men vi är väl en 10 personer någonting. Vi har roller som jag just nu är marknadsansvarig och ansvarig för mycket av det kreativa jobbet i form av våra dockor och material. Du nämnde flip-flops och vi har en massa andra kul grejer och sådär. Sen har vi en som vi kallar för campaign manager som ansvarar för alla våra kampanjer och erbjudanden på sajten. Sen har vi en projektledare som håller i alla våra sociala medier. Vi lägger in alla våra videofilmer tillsammans med då fotografer. Sen har vi gäng som jobbar bara med content, alltså det vill säga det skrivna innehållet. Vi har ju blivit norska sedan en tid tillbaka också. Så vi har faktiskt både norsk content och norsk kundrelationsperson. Och sen har vi en egen AD som jobbar med allt, ta fram alla våra bilder och designa våra dockor. Och så har vi en e-commerce manager. Sen har vi också en e-commerce developer. Och det betyder att man jobbar med att utveckla vår plattform. Vi bytte faktiskt plattform här i maj till en plattform som heter Askos. Det är det absolut största ingreppet vi gjorde sedan SkinCity startade. Det är mycket att tänka på. Det är mycket. Och jag tror att om man ska starta som man är salong eller så, kanske tänker att det är perfekt att liksom komplettera upp med. Mitt tips skulle vara att man tänker lite större än vad man tänkte från början. Precis. Kanske växer. Ja, man kanske växer. Och det är så himla jobbigt att byta system. Man ser hela flödet. Folk kommer ju vilja ringa. Alla möjliga frågor. Och också att man har tänkt hur man ska göra med packningen. För så fort kunden har tryckt på köpknappen så börjar hon eller han att bli lite otålig. Var paketet är någonstans. Ja. Missar man på det här med leveransen, då är det väl stor risk att man inte får tillbaka kunden. Vart har ni lagret idag? Vi har både kontor och lager i Täby. Så vi har allting, vi sitter på 2 plan. Så vi har lagret på 1 plan och kontoret på 1 plan. Hur stora är ni idag? Vi är 45 anställda. Medelstort. Vad omsätter ni? I år så omsätter vi drygt 180 miljoner. Hur mycket har ni ökat varje år? Vi har ju ökat extremt mycket, så 100% ibland, 50% nu. Hur stort kan ni bli? Hur stort vill det bli? Eller har du någon gräns där? Det är en spännande fråga, och det jag kan känna sådär på en gång, det är ju att jag känner att SkinCity, vi har ett internationellt koncept som jag är övertygad skulle funka liksom i alla länder egentligen. Innan vi går in i ett nytt land så måste vi bli bäst på hemmamarknaden. För vi har den tron att man kan inte bli etta på marknad nummer 2 om man inte är etta på sin hemmamarknad. Och vi anser idag att vi är störst inom professionell hudvård på nätet. Och därför så tog vi beslutet att gå in i Norge. Och nu vill vi göra det lika bra där. Och sen så får vi se vad som händer sen. Jag vågar inte säga det, men det jag kan säga är att jag känner absolut att vi har ett internationellt koncept. Och jag ser egentligen inget hinder för att det blir ett globalt företag. SkinCity, det är ju en auktoriserad hudvårds
sajt. Mm. Vad betyder det? Auktoriserad innebär ju att vi är anslutna till SHR, företag och våra hudterapeuter. När man är auktoriserad så pratar man ofta om att man jobbar seriöst, det vill säga att man jobbar med äkta varor. Bara inte med grå eller svart import, som det är liksom piratkopier och alla såna här saker. Det är väldigt, väldigt utbrett i vår bransch. Utan vi jobbar alltid med auktoriserade leverantörer. Det är ju vem som helst kan ju öppna upp en butik och sälja piratkopier och slänga in Bärminnare-sloggan. Mm. Det är ju inga svårigheter. Nej. Men hur känner du inför att internationella företag som Amazon och Alibaba vill etablera sig i Sverige? Jag upplever verkligen att allt för många lägger allt för mycket tid på att fokusera på vad andra gör. Mm. Istället för att liksom, har man någonting man tror på, och förhoppningsvis har man ju det om man sitter i tanken att starta eget. Lägg energin där och utveckla det. Självklart så ska man ju ha liksom en koll. Som till exempel, jag sitter inte och läser bloggar varje dag. Jag går in och kollar ibland så jag har koll på läget. Mm. Men jag tror risken är att man tittar för mycket på allting, så tappar man tråden själv. Mm. Alltså, tror man på det man gör, så fokusera på det och lita på sin egen idé. Det går ju bra, som sagt var. Ni har vunnit massa priser. Och ja, ganska tidigt vann du pris årets e-handel. Mm. Då hade Väskan City funnits ett år eller något sånt där. Ja, precis. Det var jätteroligt. Det var liksom det första så här bekräftelsen, kan man ju faktiskt lite säga, från branschen. Och så vann du årets skönhetsbloggare också samma år. Mm, ett bra år. Ja, men verkligen. I år så vann du pris för årets e-handel Omnikanal. Mm, det var coolt. Och då vann du för Mathem och Sportamor. Ja, ja, men det var faktiskt stort. Ja. Jag var chockad faktiskt. Och så är du nominerad till The Entrepreneur of the Year på Ernst & Young. Ja. När får man veta hur det går där? Ja, jag fick faktiskt ett samtal igår att jag har gått vidare första till nästa intervjusteg. Det ska vara om någon vecka här. Sen är det någon final i början av november. Åh, spännande. Och sen är det någon internationell final, tror jag, i januari. Och här i september blev du framröstad som årets Bare Minerals ambassadör av Bare Minerals konsumenter och vann Golden Brush. Ja, det var ju superhäftigt. Ja. Det är alltid extra kul när det är konsumenterna som har röst. Det är jätteroligt. Skin City vann ju även pris för den återförsäljare online som har högst tillväxt av Bare Minerals. Ja, det var ju också fantastiskt roligt. Så det här med ambassadör för Bare Minerals och högst tillväxt går väl hand i handske kanske? Absolut. Vad tycker du om Bare Minerals som varumärke? Nej, men jag älskar Bare Minerals. Annars hade inte vi haft det på Skin City. Alltså, för mig skulle det inte funka att lansera ett märke på Skin City som jag så mycket liksom pratar om i sociala medier och som jag liksom driver också. Mm. Ett märke som jag inte själv stod för. Men jag brinner för varje varumärke vi har. Sen är det inte bara så att jag ska brinna för det. Det börjar ju oftast där. För det är en del av min roll att hitta nya varumärken och välja. Men sen så ska det igenom den hårdaste kontrollen. Alla våra terapeuter. Så tar du med dig mycket produkter till på Nyhetsmorgon. Mm. Och vi har sett dig. Mm. Är det du som bestämmer vad du ska ta med dit? Eller? Det är Peter som bestämmer. Nej, men det är... Ibland så sätter de ämnena. Och det kan de göra så här dagen innan eller en månad innan, längre innan. Och ibland så sätter jag ämnena. Nu har jag ju varit där i ett par år. Så att nu styr jag upp det själv helt enkelt. Sen är det så här, det är en gång i månaden ungefär, men det finns inget bestämt. Så att ibland kan det vara liksom, det är inte så att jag har något kontrakt om att slå med TV4, utan de ringer mig. Och kan jag så kan jag, kan jag inte så kan jag inte. Mm. Och som sagt, ibland så frågar de ett par gånger i stöten. Och ibland så är det liksom, du, det ska bli sol i helgen, kan du komma imorgon? Du har ju jättemassa tips nu om det sitter någon som vill starta eget och sådär. Mm. Men är det något särskilt som du skulle vilja sammanfatta att man ska tänka på? Ja, men alltså sammanfattningsvis så är det nog faktiskt det här jag sa med att fokusera på sin egen grej. Men man ska självklart göra sin kalkyl och sin hemläxa. Vi gjorde liksom en mastodont affärsplan. Det tycker jag är viktigt. Jag går ofta tillbaka till den och tittar så man inte börjar spreta. Det finns mycket frestelser. Och, vad är våran core? Liksom? Vad ska vi göra? Mm. Vad ska vi bli bäst på? Vad är vårt erbjudande? Och det är skönt för en själv att ha. Och ibland när man känner sig lite vilsen så här, man blir sugen på det och ska man kanske börja sälja det där eller erbjuda det där. Då kan man gå tillbaka och läsa på den. Så bara, nej men vänta nu. För vi ska sitta i det, så vi ska jobba med professionell hudvård. Vi ska inte jobba med hårspännen eller vad det nu kan vara. Så det tycker jag, att göra den hemläxan innan, är en ordentlig affärsplan. Och då får man också tänka till lite och vända och vrida på sina tankar. Det är inte så dumt. Och sen att man låter det vara ett levande dokument, som att det gör den och så lägger man den i låda och tittar aldrig mer på den. Utan man tar upp den då och då och liksom påminner sig själv, vad var det jag skulle göra för någonting nu egentligen. Mm.
som lyssnar undrar över något får du gärna mejla till mig på skönhetspodden@dervaron.se. Och dig hittar man ju på... Bästa sättet att kontakta mig, det är ju på min blogg. Mm. Eller på Instagram. Må gott så hörs vi. Hej, ja. Hej! Hej då!